Succén fortsätter. Fight Club Rush 5. Det kommer vara ett fullspäckat MMA-event. Där huvudmatchen är mellan hemmahoppet Robin Prettyboy Roos och Finlands Henri Lintula. Som co-main event får ni se ingen mindre än Andreas Bane Gustafsson mot Givago Francisco från Brasilien. Live från Bombardier Arena, Västerås. Lördag den 31 augusti på fightertv.se.